När jag var barn och såg de intatuerade siffrorna på min farmors underarm så fick jag höra att det var tabu att fråga vart de kommer ifrån. Farmor bodde högst upp och på varje sån här bänk bodde de 8 kvinnor. Och förra sommaren så gick hon bort. Och jag har fortfarande en massa frågor om vad som hände henne och vår familj under förintelsen. Så därför har jag valt att resa i hennes fotspår. Hello, my name is Sarah Sommerfeld. I'm a granddaughter of Leah Weissblum. And here she declares that he was murdered in Auschwitz just 2 weeks before liberation. He was taken by Dr. Mengele. Her father was Benjamin Weissblum. Ah, yes, it is my father. Oh. No, I didn't know that you exist until today when I was in Yad Vashem. We can look for her later. Yes, I would very much like that. You didn't know she existed? No, I had no idea. I'm in Israel until Sunday. Can I meet with you? Jag har alltså fått tag på en släkting. Leora Weissblum, hon har fortfarande kvar namnet, det gamla namnet som min farmor föddes till. Så vi ska träffas imorgon i Tel Aviv. Min farmor har ju berättat hur hon, när hon var i ett av de här förintelselägren efter dödsmarschen, när de tömde Auschwitz, tyskarna, så kom de här vita bussarna till lägret. Och hon blev erbjuden en plats för att alltså bli räddad till Sverige. Men de ville inte ta med hennes mamma. Mamman var för gammal. Så då avböjde farmor att följa med. Och valde att stanna kvar i helvetet. Tänk att hon stod där och bad för att få ta med sin mamma. Och valde att stanna kvar i fångenskap i ett koncentrationsläger. För att hon inte fick ta med sin mamma. Och tack vare min farmor. Att hon överlevde så finns jag här idag. Det är så svårt att förstå. Vad hon har upplevt. Hello. Hello. Sarah, hello. You Auschwitz. Went to Auschwitz. Yes. Birkenau. The number. Can I see your number? Yeah. 14101. Is this your number? This is my name. My grandmother, she had 200 numbers after you only. Yes. 200. 14334. This was the number of you, my grandmother. You were there to see my grandmother's father and brother be chosen to their death. They was not far from me in the line. You know, we asked where you take them. And they said we take them to the oven. You know, when you saw Mengele at the camp, you became, you was very afraid.